Halloj, halloj, Hej, halloj! hej! Och välkomna till en jätteannorlunda värld. Ser ni att det inte är uppeldat här? Det är för att hålet tappade till rejält igår. Nej, okej. Okay. Nu ska jag berätta. Jag tappade inte till någonting. Jo, på sätt och vis gjorde du det. För vi dog förra världen för att du började slå på grisarna som vi hade eldat upp deras hus. Mm. Arvid hade eldat upp allting ju, som jag vet. Sen, när vi spelade in där, så spelade Arvid in i fel format. Ja, jag råkade, eftersom att utdraget när jag spelade in CS, så hade jag helt annat. Ja. Och då blev det fyrkantiga bilder med här röda muspekaren där. Och där fanns inte med, och det blev en så rolig video att kolla på. Så då skiter vi dem. Och sen har vi börjat på en ny liten bas, för vi spelade in två avsnitt på raken, så vi har kommit en bit. Plus att vi körde off-cam en hel del. Mm, vi måste fixa... Och vi är två nya gubbar, jag är The Mad Scientist, eller vad heter han? Gentleman's Scientist, kanske? Något sånt. Okej, jag hade redan med ryska. Vi måste fixa... Och du är Spider-Man. Jag är Spider-Man, ja. Du kan befrienda spiders. Och så har vi fått skägg också, det rakade vi av i förra avsnittet, som ni hade kunnat se. Du har silk som skägg, och jag har det här... Beard hair examine. I made them with my face. Det kan heta beard också, men... Ja, tror inte det är bird. Tror inte. Bird. Växer inte bird i ansiktet. Det är fågel, va? Och så har jag min Chester där. Han är jättegullig. Åh, han ligger och sover. Ser du? Vi sover. Ja. Chester. Så gullig. Får man inte göra, Chester? Jo, vi... På sätt och gullig. Vis känner jag att det var ganska bra att det blev så här. För det här är nog bästa maten. Ja, det är ju en massa nya grejer. Vi har hoppat igenom ett wormhole som ligger här uppe ungefär. Det ligger precis här. Man ser det härifrån. Ja, jag ser inte. Jo, man går upp här. Man ser det lite. Någonstans. Där är. Nej, det där var ett hål. Ja, jag ser inte riktigt. Där är. Där. Vi kan kolla på mappen. Se vart det kan man göra. Det är neråt där vi börjar, så har vi gått lite där. Och då har vi explorat lite efter en bra bas här, men vi hittar inte så mycket. Men det finns massa nya roliga träd och sånt här. Jag tror, visst är de här nya träden som är här också? De här, jag vet inte om de är nya, men de är uppdaterade. Alltså de ser bättre ut. Ja, väldigt mycket. Ja, det kanske är samma som det var i... Jag tror det är samma. Eller är det de här som droppar ollon? Kottar. Ollon. Nej, ollonen är ju från de här björkarna. En stor sån. Ja, det här var verkligen bästa världen någonsin. Då har vi favorit i repris. Gör en torch snabbt som bara den, så kan vi elda upp på dem. De här är ju typ 12 000 åtgärder. Ja, det har de minst. Ja, vad ska jag göra? Ska se. Den är galen. I will make torch. Jag kan bara göra en, ja. Hacka på honom. Den drar 89 HP från... Jag tror jag hade 100. Om du slår honom så... Jag ska försöka. Vi skulle kunna hoppa tillbaka i vårt hål. Jag kan inte slå på honom. Nu då. Spring. Oh! Aj, aj, du hoppar tillbaka i hålet. Abort! Abort! Abort. Då vet vi att han bor där uppe. Mm, det var inte kul. Nej. Och då kan vi ju, när vi ändå är här, då kan man ju äta lite frågulex och sånt. Jag kommer inte ihåg riktigt. Nej, om Chester. Man fick upp HP-t av. Nej, Chester! Vi gör vi för att komma tillbaka och hämta honom sen då? Det kanske vi inte gör. På ett bra tag. Jag vet inte ens var jag fick honom ifrån. Oj shit, nej nej nej! Det var, satt ju ett bi på blomman, nu sked så här också nu. Vilka getingar i röven. Kan Chester följa med genom wormhålet? Ja, om du har benet. Det är lite kaos. Just nu. Var landade jag? Kom du någon annanstans? Nej, men 12 getingar är precis där jag... Ja, de är mina. Jag har gjort dem. Jag har gjort dem arga. Jag är så duktig och så. Ja, känner du. Vart är du då? Jag sprang neråt för att jag inte ville bli uppäten. Mm. Jag tänkte, ska vi gå ner och fånga en gråd? De attackerar Chester. Nej. Här är han. Hej. Här, ta din... Vänta, jag slår ihjäl den här. Ta din Chester. Nej, ja, nej, efter Chester. Spring Chester, kom. I kill. Här. Give. Tack. Benet. Vänta, Chester har... Jag lägger in en sån här pinne i honom. Som en liten tagg.
Har vi någonting här som man får liv av, tror du? Jag vill ha mina green caps. Ta den där. Kan vi bara ta en liten paus? Ja. Oj, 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 det var välbehövligt. Ska du inte ha det i ben? Har jag det inte? Mm. Varför hade jag inte det? Ska vi ta vägen uppåt, eller? Ja, men vi slår ett litet camp här i natt. Jag har inte några gräs. Nej, det var inte bra. Men vi kan sova. Vi har ju sovsäckar. Mm. Och mat. Får vi en very sanity boost. Ska vi sova? Då lägger vi oss här då. Jag tar upp en eld. Just det måste man ha. Jag kan inte ro med en gräs. Vänta, I fix. Vänta, jag har gräs här. Vi lägger oss här uppe. Min is håller på att smälta. Min va? Jag äter den lite. Livet åker upp. Ja. Nej. Jo, en. En röf 14. Nej, gör den inte. Jo. Tickar upp efter ett litet tag. Jag gör en eld där som vi kan sova i. Släpp mig. Förbrukas en strål då? Nej, men ska vi sova? Ja. Säker på att den inte förbrukas? Jag vet faktiskt inte. Oj, vad vi sover. Ja, natten försvinner inte. Vad gör man då? Väntar. Maten går ner som... Ja, den går ner jättesnabbt, men sanityn går upp. Den går upp med 50, tror jag. Så, nu jag tar och reser mig upp alltså. Jamma. Jag är trött på det. Vart tog rullarna vägen? Nej, de försvinner alltså. Okej. Då vet vi då. Mm, då var det inte värt att ha en sån. Ja. Då ska jag göra en liten... Vad skulle jag göra? Garland hat ska jag göra nu. Ja, tack. Det var precis det jag skulle göra. Nice. Det är därför jag plockar ur den. Det är nice att man tar ruttna blommor och sen blir de blir en hel garland då. När de är typ ruttna alltså. Underbart. Plocka blommor, plocka blommor. Plocka blommor, plocka blommor, plocka blommor. Det är min nästa hit. Plocka blommor. Ska vi gå uppåt då? Vi kan ju vänta tills det blir nästa dag. Ja, just det. Det är sån här natt. Halv... Jag vet inte, det finns ju årstider och sånt på det. Mm. Sa jag någonting om de nya träden här? Det gjorde jag va? Ja, du sa att det fanns nya träd, de var fina. Oj. Typ. Ja, det var... Men det är typ det som finns att säga om dem. Ja. Jag tror det skulle vara som i Minecraft faktiskt. Det var lite besvikelse. Att man somnar och sen var det dag. Tror du det, Emma? Man orkar inte sitta och titta på liksom i 10 timmar. Nej. Visserligen är det bra att sanityn går upp, för du hade ju ganska lite, va? Ja, men jag käkade sådana där, så jag hade inte så lite. Green kappar. Ja. Oh. Har bara en kvar nu. Ja, de håller bra att spara till. De håller på att gå dåligt, så. Vad sa du? De håller på att gå dåligt. Ja, men du, kanske... men du kan ju ta och äta den, då. Jag kan inte äta den. Är du fullt sanity? Ja, i stort sett. Okej. Här är de här nya nötterna som finns. Som är nice. De kommer från de här träden. Ska se, jag vill ha upp mitt liv lite. Jag har bara 40. Hur mycket har du? Jag har... 117. Okej. Nu gick han till sömnen. Ja. Det tjänar han. Men inte varför mina logs inte stackas, eller kan de bara vara 20? Ja, det kunde man tydligen. Det var ju tråkigt. Oj, nu brinner grejerna uppe. Ja, det var bra. Jaha, kul. Jag brann när jag försökte släcka gräset. Men det finns förlorar någonting. 4. Okej. Ja, nu får jag testa. Aj. Jeepers. Det var hett. Söker upp min sista is. Var gott. Nej. Jag vet inte riktigt hur den här fullmånen funkar. Vet du det? Låt skiten brinna nu. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte vad som fryste. Händer. Fröste heter det, inte fryste. Det fryste det. Nu kör vi vägen uppåt till vänster då. Ja. Tar en liten rush på den. Nu hur lång tid kan det vara kvar? Tillräckligt. Du tog inte tid nu heller, eller? Jo, ja. Vad tror du att det är kvar då? Vad är exakta tiden? Nej. Okej. Okay. Det är fortfarande tillräckligt. Okej. Okay. Här har vi vårt hål då.
Borde göra en marker. Kan lägga någonting. Gobble, gobble. Gobble, gobble. Jag lägger en liten... Gobble, gobble. Kan man lägga mark? Ja. Så man kan ju marka på mappen, men det killar man inte. Nej, men man kan lägga så här. Så vet vi inte nu. Det var smart, va? Syns det ens? Nej, men vi ser det när vi går förbi. Om vi explorar mycket, ja. Tänkte jag. Ja, det är sant. Ska vi ligger det Broads? Bröder? Ah. Och en ysk. Jag tar Broads sen du förresten. Vart hade vi vägen då? Är det den som ligger här? Ja. Här hade vi lite sten. Vad är det här? Sten, okej. Okay. Vad var det där? Jag vet inte. Hundarna. Vi springer ut här i öknen. Där är ju hunden. Ja, men det är en annan. Chester. Rör inte Chester. Vad är det här? En ny sten? Nej, de biter Chester. Lilla Chester. Biter de honom fortfarande, tror de, om jag bara lägger ner honom? Ja, det tror jag. Det finns jättemycket nya grejer. Vad är det? Stenarna? Jag vill mina där, men det är ju... De där jävla nästa. Jag vill inte mina där, inte just nu. Här och... Det finns också mycket. Spiky tree och... Här har vi rocks och ett jätteglatt skeleton som står. Spiky bush och... Här är så här tumbleweed, sådana som är i westernfilmer. Huh. Oh! Det låg twigs och gräs i dem. Vad är det för nice. Musik typ? Jag har ingen musik just nu. Det var alltså, jag tycker jag har någonting som går här nere. Vart är de där vägen då? Tumbleweedsen? Nej. Undra. Jag vet inte, de kanske har gjort om dem så att de inte är lika OP. Mm. Oh, alla tumbleweeds stannar här nere. Va? Tumbleweedsen stannar här nere. Kan vi döda dem? Kan du göra de här låtar va? Nej. Jag har väldigt låg ljudnivå på men... Jag fick en sån där... Foliage. Vad sa du att det hette? Foliage, typ. Det är något. Vi ser om man får något kul av dem här. Ja, det var bara sten. Men det var ganska bra att ta sönder. Den gav väl det mycket? Jag kan säga att det lätt har gått en kvart nu. Kan jag säga att det lätt inte har gjort det? Vad är klockan då? Två, jag vet inte, en minut typ. Jaha, ja. Om jag har tagit rätt. Ja, man fick twiggar av de här. De är spiky trees. Vi borde gå och examina skeletonet och sånt här också. Den här öknen var ju cool. Mm. Ja, det var du som lät. Det var någon som började spela elbas, typ där man bara... Brrr. Det låter jättekonstigt. Ja, precis som du gör i verkligheten då. Ja. Ska vi liva upp oss lite här igen. Ta kaktusen. Det är sjukt. Ja, jag ska se. Ja, man tog damage av den. Nice. Nu åkte jag ner i HP igen. Kaktusflash ska testa och hitta det. Ja, det är brinnande tumbleweeds. Kolla här, brinnande tumbleweeds. Mitt HP typ tickar ner. Ja, oh, nice. Så här borde vi absolut inte bo. Kommer det brinnande sån där och brinner ner hela vårt hus? Bränner gör det inte heller, nej. Det brinner ner hela vårt hus. Det gör det faktiskt. Men ska vi ta och uppsluta kanske i öknen? Och sen får vi se om vi kan ta oss tillbaka till vår ursprungliga bas. Vad tror du om det? Mm. Jag vill ju tillbaka där. Och man vill ju knappt gå tillbaka där, för vargarna är där. Ja, men vi kanske kan köra en liten loop ovanför dem. Ja, okej. Okay. Det får vi se i nästa avsnitt. Mm. Ja, då. Guld hade vi i Chester, va? Ja, 20. Menar jag. Mm. Massa frön här. Ja, men då hörs vi då. Jajamän. Hej då.